Nej, men jag tror vi kommer inte att sväva iväg. Det känns som att alla vet vilken utmaning det kommer att bli hela säsongen. Även om vi nu har startat riktigt bra, så är ju varje match är ett krig. Och det tror jag alla är medvetna om. Vad är målsättningen med säsongen? Jag tror ju det allra viktigaste för oss är att hålla oss kvar i SHL såklart. Trots den här inledningen? Ja, men det är ju fortfarande det viktigaste.